Varmt välkomna till 1934 restaurang och konferens. Inte för sista gången för att käka lunch då, hoppas vi, men för sista gången att vi sitter upp och pratar om en match den här säsongen. För vid seger ikväll då så är Villa Lidköping klart för SM-final. Vi ska kika läget lite med huvudtränare Johan Sixtensson. En varm applåd för honom då för att han svänger förbi här mitt i matchuppladdningen. Eller var det mitt i matchuppladdningen eller var det från jobbet? Ja, det var från jobbet, så jag ska tillbaka dit. Härligt. Ja. Du, 2019, 2022, då säkrade man SM-finalen här hemma. Två olika matcher. Mm. Vad minns du från 2019? Oj, det var en nervös match. Jämn match mot Edsbyn. Där vi kvitterar, tror jag, typ när det är en och en halv minut kvar. Och sen så blir det förlängning och där går det väl så långt så det är kanske 4-5 minuter kvar. Och knappt det. Knappt det, ja. Jag sitter och skriver anteckningar på vilka straffskyttar vi ska ha i straffläggning. Och sen så hör jag publiken börja skrika och då är Johan Esplund på väg igenom. Så rinner jag vända mig om och se avslutet. Härligt. Ja. Och 2022 en lite tryggare resa. Inte kanske sett i semifinalserien, men den matchen som slutade 6-3, 6-2 till Villa Lidköping. Vad minns du från den? Västerås, ja. Precis. Det var en tuff serie. Överlag går till femte avgörande. Så att, härligt tryckare in i arenan och som du säger en liten lugnare match på det sättet rent nervositetmässigt sett i och med att vi gick ifrån så pass som vi gjorde och avgör den i andra halvlek. Så ja, men det är fina minnen. Ny chans ikväll mot Bollnäs här hemma på hemmaplan då. Det är lite annorlunda när det kommer till Bollnäs. Man brukar avgöra det här uppe på Sävstås tidigare. Det har hänt tre gånger. Vad behöver man göra ikväll då för att lyckas här och stänga ner den här butiken ikväll? Ja, vi vill väl komma upp lite energinivåmässigt sett till hur det såg ut i match 2. Match 1 som vi gör här är ju bland det bättre vi gjort kanske så sett. Så att, sen kanske det är svårt att kopiera den rakt av naturligtvis. Men så likt den så mycket som möjligt är väl vår matchplan i alla fall rent energimässigt sett. Ja, dramatik, det var det senast mot Bollnäs. Vad är det som gör att de träffar rätt där? Vi har ju den matchen med 2 sekunder kvar, Kristoffer Edlund på en fin passning från Johan Löfstedt. Vad är det som gör att man drar längsta strået? Det kan ju gå precis hur som helst i slutet. Ja, men det var ju en match med olika karaktärer och olika ägare, eller får säga. Så att, jag tycker väl vid 5-4, när vi ledde med 5-4, att nu hade vi bra kontroll på det. Liksom. Sen är ju Erik Pettersson ett fantastiskt mål som vi bara kan applådera åt. Och sen står det ju väger, som du säger. Och samma där, jag och Martin Karlsson, vi har planerat lite på bänken fram och ut och bytte skena. Så vi började planera lite för hur det skulle se ut i en förlängning och hur vi skulle bete oss där. Så att, men sen så fick ju Löfstedt Edlund för sig att vi stänger det här nu istället. Och ja, fantastiskt mål och skönt naturligtvis, men och moralstärkande. Efter den matchen så var ni noga med att liksom prata om att vi ska inte hit upp igen. Vi ska stänga ner det här inför hemmapubliken. Om vi pratar någon slags matchbild, vad kan vi liksom förvänta oss ikväll? Det är ju ett Bollnäs som har kniven mot strupen. Tror du att de liksom bara kör ner axlarna och drar ut och kör? Eller vad tror vi har att vänta? Jag tror de fick ganska mycket energi av den matchen som var match 2 där uppe. Att de fick någon form av träff där på det. Och det fick de också. Så att sen fanns det väl saker som vi kanske underlättade för att få en träff. Som jag tycker att vi ska klara av och undvika nu när vi spelar hemma här. Så att, men nej, men det är klart, det är ett skadeskjutet djur som kommer kämpa för sitt liv och naturligtvis tar det till match 4 så att, och det måste vi besvara med en lika desperation fast till en annan fördel för våran del då, så att, men det känns väl som en rätt så bra bild av hur vi vill att det ska se ut och nu ska vi ut och njuta av publiken också. Avslutningsvis, du hade ingen lätt uppladdning inför matchen senast, sjukdomar och Petter Björling saknades, Martin Johansson saknades. Erik Säfström fick ta bilen och åka upp på egen hand. Berätta, hur är det status? Nej, men nu är alla tillgängliga, alla friska och krya. Så att vi mönstrar det för dagen, absolut bästa laget vi kan göra. Så att, det känns jättebra. Martin är tillbaka och Petter är tillbaka. Och Säva kan också spela på som han kunde sist också. Så att, det känns jättebra naturligtvis. Nej, vi är sugna. Ja, med det så säger vi stort lycka till i kvällens match. Vi är Johan och önskar laget en varm applåd. Med en varm applåd önskar vi han lycka till. Tack så mycket. Seger, då är vi klara för SM-final 2023. Tack.